Tommy Körbergs romans avslöjad framför ögonen på hustrun Ann-Charlotte. Tommy Körberg berättar öppet om flörten, medan hustrun Ann-Charlotte tvingas titta på. Tommy Körberg och hans hustru Ann-Charlotte gifte sig 2007. 2 år senare kom dottern Elvira, Tommys tredje barn efter betydligt äldre sönerna Anton och Erland. Men nu har Ann-Charlotte tvingats höra Tommy prata om en romans med en annan kvinna, inför hundratusentals tv-tittare. Kontexten är som följer. Tommy gästar senaste avsnittet av TV4-succén Vilket liv, där Eva Rydbergs liv och karriär avhandlades. Tommy Körberg avslöjar romansen inför hustrun. Tommy och Eva Rydberg har känt och arbetat ihop i decennier. De körde bland annat en hyllad krogshow på Berns redan 1969, där även Siv Malmqvist och Sten Ardenstam ingick. De hade också en flört under den här perioden. Det framkommer i avsnittet, efter att Björn Skifs, som också gästar, drar ett snuskigt skämt. Dina grejer kom alltid exakt när de skulle komma. Både verbalt och fysiskt, säger Björn i Vilket liv. Vad har ni gjort som vi inte känner till? Säger programledaren René Nyberg. Då kommer avslöjandet, och inte från Björn, utan Tommy. Han och Eva har testat att vara mer än vänner. Vi försökte hångla någon gång. Vi kollade på varandra och började garva. Ett tappert försök. Man gör ju det i livet, säger Tommy. Ann-Charlotte, jag var deppig. Tommy har faktiskt för vana att hitta kärleken på oväntade ställen. I programmet Malou möter berättade Ann-Charlotte om hur hon och Tommy träffades, och det var inte en historia man har hört så många gånger förr. Jag var deppig och behövde lite glädje i livet. Så jag övertalade mina kompisar att vi skulle se Tommy Körberg, för han var min idol, säger Ann-Charlotte i programmet. Ann-Charlotte och Tommy mötte blick när han stod på scen, och på den vägen var det.